Ett försämringstillstånd är en period då sjukdomen förvärras och dina symptom blir värre. Ett försämringstillstånd kallas också för exacerbation. Försämringen orsakas ofta av en infektion och många gånger tror man att det bara är en besvärlig förkylning. Symptomen kan vara att du blir mer andfådd än vanligt när du rör på dig. Du kan få ont i halsen och bli snuvig och få missfärgat slem. När du känner av dessa symptom ringer du direkt till din vårdcentral och så säger du: jag känner mig sämre i min KOL. Jag tror att jag har en exacerbation. På så sätt får du lättare en korrekt diagnos, rätt behandling och undviker att tappa i kapacitet. Ska man då vila eller röra sig när man har en försämringsperiod? Fysisk rörelse är alltid viktigt och även bra vid försämringsperioder. Fortsätt därför med dina vanliga aktiviteter, men i ett lugnare tempo. Det finns flera saker du kan göra för att motverka försämringsperioder. Tänk på att ha en god handhygien. Umgås inte med personer som har infektion. Exempelvis, var inte barnvakt åt sjuka barnbarn. Undvik faktorer som påverkar dina luftvägar negativt. Det kan exempelvis vara rökning, stearinljus, sprayprodukter, starka medel, bilavgaser, damm och vedeldning. Be personer du träffar att undvika parfym. Vädra gärna. Våttorka hemma istället för att dammsuga. Använd extra filter till dammsugaren om det finns att tillgå. Undvik att vara ute på dagen när det är varmt och försök andas genom näsan vid kyligt väder. Vaccinera dig mot den årliga influensan och prata med din vårdgivare om andra rekommenderade vaccinationer. Exempelvis vaccination mot lunginflammation. Tänk på att äta en varierad, näringsrik och gärna proteinrik kost. Självklart är det du som väljer och prioriterar vad som får just dig att må bättre.